Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Kul att ni är tillbaka igen. Hej på er. Idag ska vi ta och kika lite grann under motorhuven här. Det är lite regn och snö i luften så att vi tar och ökar farten lite. Nu kör vi. Så, vi ska plocka bort lite grejer härifrån så att vi får utrymme och kika lite grann här där drivremmen går. Drivremmen driver ju då servostyrningspumpen, generatorn, AC-kompressorn och vattenpumpen. Så att det är den vi ska byta nu då. Men vi behöver ha lite plats här och nu börjar det småregna också så att vi ökar farten lite grann här som sagt. Och då börjar vi med att ta bort den här röret till spolarvätskan. Nästa steg, ja, den här är lite lös den här så att den är dålig i de här pluttrarna här så jag ska skaffa en ny på skroten. Den och sen ska vi då knäppa loss den här rackan. Så, nu tror jag att vi kan faktiskt ta och vända kameran hitåt emot drivremmen här. Så ska vi ta och byta den. Ni kanske ser lite grann där vad vi ska göra. Vi har i alla fall fått en bild på den här spännrullen till drivremmen här i mitten här av bilden här. Så jag ska peka på den åt er så att ni ser den. Den här rackan. I alla fall lite utav den i bild där. Ja, så att jag ska ta en T50 eller om det är en T60. Jag kommer inte ihåg, men vi ska ta reda på det ska vi se. Och ni ser att det sitter som ett lock över den där rullen här. Så att vi ska börja med att ta bort det locket. Så börjar vi. Så där, då fick vi loss den här locket som satt på den där spännrullen. Och där ser ni kanske att det är en T60 eller en T55. Vi ska ta reda på det får vi se. Då ska vi ta bort själva remmen här nu då. Och då är det ju en T60. Här ser ni kanske jag har verktyget här. Och då gör jag det. Jag lossar remmen underifrån hjulhuset så får jag hjälp här av hustrun lite grann här. Får vi se om man... har liksom väldigt stora händer här så jag vet inte om jag nog eller sätta verktyget på där då. Nu har vi så, ser ni att jag har verktyget där nu på plats på spännrullen så ska jag lossa det här medan då hustrun tar bort remmen. Och då drar jag det här klockvis. Så. Då ska du bara ta bort remmen här. Ja, den måste ju lossas där nere då. Ja, har du lossat den där uppe? Ja.
Då så, för då är det bara... Jag ska ta bort verktyget. Det är rasande. Ja, det blir bra det här. Så, för då har vi fått av remmen helt. Så fort man bara får bort den från första hjulet så då är det bara att man tar bort det här. Det jag skulle ha sagt innan det är att ni lär ju rita upp ett litet schema hur den här remmen sitter. Men annars så kommer ni få det i slutet av filmen här. Så, då har vi ju den gamla remmen här. Och då tänkte jag att vi skulle faktiskt försöka och ta bort spännaren också där. Så där, vi ska ta bort den där remspännaren. Om ni ser den där nu på bild här, jag ska lägga en pil där också där ni ser hela remspännaren. Och den där sitter ju då med 2 10 mm bultar. Och då har jag en sån här liten längre hylsa så att jag kommer åt de där. Ska se. Den ena sitter ju här då. Ja, den där gick ju loss hur lätt som helst. Och den där då. Det vart ju mörkt igen här. Så. Och ja, den där gick också loss. Vad bra. Då ska jag försöka och ta den där nerifrån den där. Så, då har vi ju remspännaren här då. Vi ska gå in en sväng så ska vi kika lite grann på den här. Så nu tar vi oss in i värmen en liten stund här. Ja, ska vi kika lite grann på remmen för jag tror inte att den var så väldigt dålig. Tror jag inte. Men ja. Kanske några sprickor på den här. Tror jag nog att det är. Men det är ganska så fräsch. Men det är lite små hugg igen. Det är det ju. Det ser man ju. Så att den är nog värd att byta i alla fall. Så här har vi då hela spännrullekittet här. Och det är ju hela den här vi ska söka rätt på. Och jag tänkte jag skulle... Ni kanske hör att det är litet oljud i den här. Hör ni det? Så att vi byter ut hela alltihopa här. Så man kan ju också byta ut bara den här rullen här. Det går ju det också. Så ska vi se om vi kan försöka visa bara lite hur man... Om man tycker att rullen bara bör bytas här. Jag vill också säga det i videon så att jag glömmer det sen. Att de här bultarna som håller själva spännrullen. De ska dras i 20 Newtonmeter de här sen. Så att
om jag ska glömma det så har vi det på filmen alla här. Så, nu har vi den här. Om man nu skulle bara behöva byta rullen här. Och då lossar man den på det viset. Men jag tror vi ska byta ut hela alltihopa här. För att den här låter ju lite grann den här. Så att vi tar och försöker hitta en annan. Så jag ska leta på vad det är för artikelnummer på den här. Jag ska dra upp den här lite till. Alltså. Och här på sidan har vi något nummer här. Och det här är ju till en årsmodell 2006. Det är ju faceliften. Så jag ska skriva upp den på pappret här. Ska jag hämta en penna bara. Vad det kan vara för någonting. 30 75 70 57. Så där, jag kanske får det till den här siffran. ...30... ...75... ...70... ...57... ...ja... ...ska se om vi får upp någonting på det numret här... ...så har vi ju det... ...också... ...att leta efter... Ja, nej men vi beställer den här. En ny sån här spännrullekit och sen en ny drivrem. Så går vi ut och byter det sen. Så då pausar vi ett tag här så kommer vi tillbaka om några dagar. Då har det ju kommit lite grejer idag här. Och då ska vi se om det är så att vi har fått rätt remspännare här. Vi ser. Ja, jag ska jämföra de här två. Ska vi se om de kanske kan vara så att vi har fått rätt. Här är en ny sånt här lock också här. Så. Ja, det ser ju rätt ut det här så att ja, bra. Och sen hade vi en ny rem också. Och det här var ju den längden 1853 millimeter. Det är den vi har på den här 2006 års modellen V70. Så vi rör väl oss in här och försöker att montera dit den här nya remspännaren då. Så ja, vi kör vidare här. Jag kommer att montera dit den här genom att ta den här vägen upp och skruva dit den här liksom underifrån här, under djurhuset här. Så att jag ska försöka få en bra bild på det här ovanför här så att vi kan se vad vi gör för någonting. Ja, vi hoppas på det bästa får vi se. Sådär, hoppas att ni ser någonting. Det är ju i mitten av bilden där jag slänger upp en pil där vi ska skruva dit den här. Det är riktigt trångt här emellan. Så att det här, har ni ur motorn någon gång så passa på och byt den där på en gång. Så vi ser här, vi kan försöka få till det här.
Då kommer man kanske bäst åt här under och skruva till de här. Ja, där är den ena. Ganska med handkraft så länge. Och så gäller det på mot den andra skruven. Bulten. Sådär, då ska jag hämta momentnyckeln här. Och de där två bultarna som håller remsträckaren, de ska dras i 20 newtonmeter. Så. Där har vi 20 newtonmeter där. Undrar om ni ser någonting. Ja, så ska vi dra åt de där två bultarna. Där var 20. Och sen den nedre också här. Tappar den här. Det är ju väldigt trångt här. Där var 20. Så, då var remsträckaren på plats. Vad bra, då har vi kommit så här långt. Då kan ni trycka gärna en tumme upp på videon så blir vi jätteglada. Ja, den här nya remmen ska vi få på nu då. Och jag tror att det är en T50 på den där mittersta skruven som vi pratade om. Det kan också vara en T55 kanske, men T50 det är det största jag har, så det är liksom lite ovanligt att ha något större också. Den här remmen ska ju bytas varje 18 000 mil eller var 10:e år beroende på vilket som kommer först. Så vi ska försöka sätta på den här remmen nu då, så att vet jag inte om ni kommer se så den är vidare, men vi skickar på den här remmen så får vi se om den här Volvo vill starta sen. Så där, då har vi ju fått på remmen här och då gjorde jag precis som när jag tog av den här. Fick lite hjälp av frugan också att hålla i remmen här medan jag drog på remspännaren där. Och det finns ett speciellt verktyg till att kunna lossa på den här drivremmen, men den ligger på en 4-5, jag tror till och med var 600 kronor för ett sånt verktyg. Så att man får ta det man har och det funkar ganska bra det här. Så nej, men då har vi gjort färdigt den här drivremsbyte och remspännarbyte. Vi ska se om vi kan starta Volvon här. Funkar ju jättebra. Så ja, hoppas videon kommer lite till användning här. Så får vi gärna en tumme upp på videon. Glöm inte prenumerera på kanalen, för snart kommer det ut en ny video. Så hörs vi då. Tack för mig. Hej på er!
Just det. En sista grej kommer vi på. Locket till remspännaren. Så den lär vi sätta på här. Kom ihåg det. Så att vi inte får smuts i den där. Så att det blir svårt att dra den där. För då blir den ju lättare undragen den där. Så att på med skyddslocket också.